Är du klar? Ja, den filmar. Oj, blev det märken i taket. Vad är det jag sa? Jag sa. Det blev inga märken i taket. Kolla vilken svit vi har. Utsikt över Fävlangen här, så fint. Lite dumt att gå strömplästerna här nu. Det var tar vi nätfabriker. Det får man alltid känna om man går in så att det inte är stängt. Wow! Ner med huvudet! Nej! Jo! Det räcker med en gång, eller? Det är som vanligt. Det är jävligt gött efteråt. Simma då! Nej! Simma! Hjälp mig! Nej, du får inte komma upp. Oj, hugg helt mig då! Nej! Min hand! Man får stå så upp själv. Fan, vad lite du var i. Helvete! Nu måste vi i varma vattnet.